Hur var det här då? Nej, men det var bra. 2-0 och 3 poäng. Det var det vi var ute efter. Så att, det var bra. Ja, och en väldigt snygg assist har vi stått och pratat om här. Blev det ju. Ja, precis. Nej, ja. Jag menar, jag ser först Zlatan att han kommer möta och sen ser att han sticker. Så lägger den djupet och sen gör Zlatan bra. Liksom. Det är ju lite tajming. Ja, nej, men det var, jag ska inte med att det var en bra boll liksom. Så att, nej, men det var skönt att få det målet relativt tidigt också, så att det var ändå bra. Ja, var det sen egentligen, kände du det som, det kändes ju som att det inte fanns någon energi, ingen kraft, men var det som ni liksom gav upp alla tankar kring att det skulle kunna lösa sig med en direkt plats när ni ledde med 2-0? Ja, vi visste väl att Ryssland ledde liksom, så det blev lite avslaget och såklart att passningsspelet var väl inte av högsta kvalitet, men samtidigt så tycker jag att vi gör det bra när vi väl tappar bollen. Jag menar, det är inte att vi joggar hem liksom och skiter i hemarbetet, utan liksom jag tycker vi krigar på och liksom gör det bra i den biten i alla fall. Skulle vi tappa den biten också, så kan jag förstå att man blir förbannad liksom. Såklart att passningar vill man aldrig missa och liksom, och vissa passningar ska vi inte missa heller. Så att såklart att vi vill spela en bättre fotboll efter det, men i det stora hela så tycker jag att vi är bra. Lite tjurigt bland publiken, du hörde ju det förstås. Du tycker att det finns anledning att kräva mer eller? Nej, jag vet inte. Jag menar, vi möter Moldavien och vi ska vinna och vi gör det. Jag tycker vi även kan vinna med fler mål också. Sen, ja, just nu är det väl inte en jättehype runt det här landslaget liksom. Det är många som vill se nytt och det är inte mycket positivt som skrivs i media heller. Så då såklart att publiken också, ja, känner av det liksom. Det är inte den hypen som var liksom när Erik tog över, och det är väl lite så liksom. Och sen såklart att, som jag sa innan, att vi hoppas att spela en bättre fotboll, men ja, ibland ser det ut sådär. Så att ja, det är som det. Vad tycker du då om att det inte är lika hypat och att det möjligen har fått en negativ klang? Nej, men såklart det är tråkigt. Såklart att man vill ha positivt skrivet och liksom få lite självförtroende från publik och från media också. Liksom, just nu så ja, får vi jobba lite i gruppen här liksom, och fortsätta hålla den positiva lågan uppe. Liksom, och fortfarande har vi 2 matcher och EM liksom, och gör vi det så har vi klarat vårt mål. Så att, men vad ja. Menar, känner man av? Känner du av det? Att... Ja, men absolut. Det är, alltså, men såklart pratar man med media. Liksom, det, förut var det mycket att... ja, det var mycket positivt och liksom, frågor. Att det blir mycket publik och liksom, vi spelar bra och en frejdig fotboll. Och nu, första frågan man får nu liksom, det är vad tycker de att publiken bjuder. Liksom, så att, ja, det är som det. Och vi ser fram emot det som är ett playoff. Har du hunnit titta på vad som skulle kunna bli motstånd och hur funderar? Förhoppningsvis nu ska det räcka att ta en av de 4 första, hoppas jag. Sen får vi väl se imorgon vilka det kan bli då, men jag har för mig att det kan bli Turkiet, Slovenien och kanske Ungern då, och något till lag. Så att, jag har inte 100% koll på det, men det blir tuffa matcher, men jag tycker jag har goda möjligheter. De kommer gilla det när du kommer hem till Skottland. Ja, precis. Säg att det var en dobbel någonting. Ska vara ärlig så var det väl någon nagel någonting där. Låt inte lika tufft. Tufft ut.